Hej, mitt namn är Rolf Magnus Grenberg och jag har hållit på med sportfiske i nästan 12 år. Många av de vinterna har jag använt på isen på pimpling efter abborre. Pimpling efter abborre kan man träffa på riktigt bra dagar och kan ha stora vikter med små och större abborre. Eftersom fisken inte är så aktiv på vintern, då det är kallare vatten, så är man avhängig att hitta platserna där abborren står. Och det kan man göra enklare och göra lite förarbete istället för att leta så mycket när man kommer till sjön. Om man ska leta på sjön så måste man ju borra, men man kan ju använda heller 10 minuter hemma för man åker till sjön och kollar på en kart eller ringa en som har varit på sjön förut, och det kan hjälpa dig att få en bättre dag och en bättre fångst på isen. Och du stoppar den. Kartor har man 3 stycken. Man har det man ser landskapet på. Och så har man sjökart där man ser jubber och sånt. Men eftersom det kan vara svårt att få tag i på små sjöar man ofta är pimplad på, så det är landskapskart som är mest vanliga. Och på landskapskart kan man lätt kolla upp vart någonstans det kommer bäckar och inlöp och utlöp in och ut av vattnet. Det kan hjälpa till att få oxygen i vattnet och kan samla fisken. Man kan också se om det är sjöar i närheten som gör att det är våtmark eller vilka biotoper du kan se runt. Om det är skog eller om det är jorde. Man har också ett annat typ karta som man kan hitta på nätet, och det är flygfoto. Där kan man enklare se om det sträcker upp grunder i vattnet. Och man kan zooma in så närma så man kan se om det är växtligheter längs kanten. Och det kan ju samla fisken. För det är inte speciellt attraktivt för fisken att stå på 10 meters djup om det är ingen betesfisk att jaga på där och ingen växtligheter. Och hoppas den här filmen har hjälpt dig att du kan kolla upp före du åker ut nästa gång och fiskar. Och hitta kanske någon fiskeplats som du tror kan vara attraktiva. För det är bättre att använda fisketiden effektivt på fiske än att leta fisk.